Everyone, my name is Yusufa, and I am the founder and CEO of Northern Industries. And Northern Industries is the corporate parent to a group of precision steel engineering businesses with operations predominantly in the Midlands as well as the northern region of the UK. The group currently consists of four business units with a combined revenue base of roughly 247 million Danish kroners and a combined EBITDA of roughly 10 million Danish kroners for the financial year that ended June 2022. That was last year. For the current financial year that we're in right now, we are forecasting a revenue base of between 250 and 300 million Danish kroners and an EBITDA level that's greater than last year's EBITDA level. Now, the role of Northern Industries as the corporate parent is twofold. On one hand, it is to continue to drive organic improvements and synergies in the businesses internally, get the sister companies to play well with one another, etc. And on the other hand, it is to continue to enlarge the overall size of the group, primarily via mergers and acquisitions, so buying more steel companies. And the reason I say primarily through M&A is because we do have some organic growth taking place. If you look at our largest business unit, for example, called Steelway, we bought that business in December 2020. And at the time we did the acquisition, Steelway was doing roughly 12 million pounds sterling in revenue. Whereas right now, Steelway is on track to do about 18 to 20 million pounds sterling in revenue. So that's a 50% uplift in top line revenue organically, internally. I cannot take credit for that. This very handsome man to my left, Paul, is our chief operations officer. He'll be available on stage to talk a bit more about that in a second. So we have committed to a few goals by the financial year ending June 2025, but I think the one that's worth highlighting is by that year, we would like to have revenues of at least 350 million Danish kroners, which given our historical growth is quite conservative, perhaps you would agree. But I think the key point here is, whereas initially it was all about aggressive revenue growth organically and through acquisitions, now the focus is switching on operations and being efficient, so having efficient earnings. So we're aiming to have an EBITDA margin of about 10%, which on 350 million Danish is obviously 35 million Danish kroners, up from the 10 that it was last year. So let's talk a little bit about the history of the businesses that we've bought. We are buying historical assets, businesses that have been trading in some cases from literally the same premises where they trade today for over 100 years. If you look at our oldest business, Brickhouse, Brickhouse has literally been trading from the same premises as today since 1858. Similarly, Steelway, which is our largest business, it's been trading from the same premises since 1928. And then we've got our newer businesses, JHT and CEL. They're roughly two decades old. So effectively, what we're doing is we are targeting historically profitable businesses that are robust, that operate in a tried and tested business environment, and then we are slapping on top of them a growth company, which is Northern Industries. And at some point in 2023, we are planning a capital event. So very briefly, I won't spend too much time on this slide. I just want to give you a sense of some of the key concepts, both at a business unit level as well as at a corporate level. At a business unit level, we prefer businesses that have some sort of defensibility. I'm sure you're all fans of Warren Buffett and Charlie Munger, and they always talk about having a moat. So what we're looking for is businesses that, unlike software, which cannot have, software companies tend to have recurring revenue. Steel businesses obviously cannot have recurring revenue, but can there be some reoccurring revenue? So typically what we're looking for is businesses who work in these sorts of sectors, the municipal water authorities, nuclear power stations, National Rail Service, National Environmental Agency. And why is that? That's because these are typically government mandated sectors. Meaning, every sort of period, the UK government has a mandate where they say a minimum amount of capital expenditure, CapEx, has to take place between 5 and 7 years. This is what's called an asset management plan or an AMP period. And in these sorts of businesses, you know that the work is going to come back because the government forces the work to come back. So we quite like those sectors. And then at the corporate level,
you know, we're not claiming to have invented fire here. You know, this is not rocket science. We are doing a roll up. It's tried and tested strategy whereby you identify a sector that is highly fragmented. In our case, more than 1,000 companies operate in this sector in the UK. And by acquiring businesses who have synergistic opportunities, you allow the sum to be worth more than the individual parts. And in here, this is just to give you a sense of the specific type of criteria that we look at when deciding what type of businesses to buy. So there's three things. The first is size, the second is scope, and the last is scene. So when we talk about size, we're ideally looking for businesses that are generating £5 million in revenue and above. And scope, usually we're looking for companies who use steel as a raw material in the same way a shoemaker uses leather as a raw material. And then we have our factories where we have value addition activities, and then sometimes we have installations as well. So I think the key here is to mention we're not steel producers, nor are we steel stockers. So we don't buy and sell steel. We use it as a raw material through our factories, add value, and then in some cases deliver on site. And the last is seen, ideally, we're looking for businesses that are above London but below Scotland. I won't spend a lot of time on this slide. This is just talking about the three phases of transactions. Obviously, we have the pre-transaction phase where we spend a lot of time identifying ideal targets, businesses that could fit neatly within our group. We then have the transaction phase where we have a transaction team. This includes myself, this includes lawyers and accountants, our board of directors. We go in, we do commercial due diligence, financial due diligence. And then finally, when we've bought the business, we can then unleash Paul, our COO, and his team to make sure that the companies are well integrated into the group. And a bit more about the team. I mentioned myself, I'm the CEO. My role is mainly around M&A, deal sourcing. I speak with the banks, build relationships, you know, events like this, speaking with people such as yourselves. I'm basically the sales guy, if that makes sense. And then Paul, he's the one that makes sure that the trains run on time, that the businesses operate efficiently. We have a group finance director named Sonia. We've just recently hired a group financial controller. So what we found is that as a organization, every year we make one or two key hires. And you know, these are talents that these individual business units would otherwise not have access to. So we're quite proud of that. This is just to give you a general overview of the setup. At the very top, we have Northern Industries, which is currently a Danish AS. Northern Industries then has a UK holding company, which then has direct ownership in all of the business units via Midco holding structures. So this is the traditional sort of private equity setup. And here you have our board of directors, as well as Sonia's lovely photo. We have Lona, who's our chair. Lona comes from very deep Danish corporate expertise. She worked at Covey, she worked at Novo Nordisk, etc. We have Karina. Karina is sort of our finance board member. She's worked at a lot of very top Danish organizations. And then very recently, we welcomed Peter Peterson. Peter was recently the executive vice president in charge of the ferry division at DFDS. So we continue to build a robust team to support the group. And then here you have some of our business unit managers who run the daily operations. So lastly, before I end, I just want to show you a highlight of our revenue traction and our financial traction to date. As you can see, we've gone from an idea on a piece of paper just 3 years ago with the first acquisition doing 24 million Danish in revenue, 118 the year after, and 246 million the year that just ended last year, June 2022. This figure, obviously the numbers are not ready yet, but as of June 2023, we are fully expecting this to be closer to the 300 million Danish figure. And one thing that's worth mentioning, just to be explicitly clear, of course, when we buy businesses, we buy them during the financial year. So this is a consolidated pro forma illustration of all the businesses. For example, CEL, we only bought that in March of 2022. So obviously, it was not a part of the group for the entire 12 months. It was only part of the group for 9 months. And the reason I'm standing on this stage, we are fundraising. We're raising between 10 and 15 million Danish kroners. And I would be very happy to welcome any or all of you to join myself and Paul for a cup of coffee in the corner at some point today.
Thank you. Jag heter Ina Lara Perkins och är VD för Scandinavian Railheart, eller Railheart i förkortning. Jag har varit med i bolaget sedan 2017, först som forskningschef och sen gått över som VD för ungefär 2 år sedan. Min erfarenhet är som biomedicinsk forskare inom området hjärtpumpar och jag har över 10 års erfarenhet inom det här utvecklingsområdet och är också inbjuden talare av FDA och medförfattare till artiklar med FDA. Ingen ska dö av hjärtsvikt och det är därför vi utvecklar en ersättning till hjärtat. Ett konstgjort hjärta. Man tar ut det sjuka hjärtat och sätter in vad man kan tänka som ett robothjärta för att man ska kunna leva ett fortsatt gott liv. Nu kommer inte den nästa slide. Så, nu. 64 miljoner människor lider av hjärtsvikt världen över. Det här betyder att hjärtat inte längre kan pumpa. Det kan inte utföra det som det är meningen att det ska göra. Och då lider resten av kroppen, lungor och njurar till exempel. Det är en väldigt dödlig sjukdom. Upp till 50% av patienterna dör inom 5 år av diagnos. Och jag brukade säga att det bästa behandlingen mot hjärtsvikt är att få ett hjärttransplantat. Men att problemet är att det bara finns 8000 i världen för alla världens patienter att dela på. Men nu har patienterna också som har fått hjärttransplantat börjat tala ut om det här. Och sanningen är att man får biverkningar av de behandlingar man behöver ta när man har ett hjärttransplantat. Och numera så kanske det är så att ett konstgjort hjärta till och med kan vara en bättre alternativ till ett transplanterat hjärta. Hur ser marknaden ut? 2019 så åkte vi runt på ett stort antal konferenser och pratade med internationella hjärtläkare som hade erfarenhet av att använda konsthjärtan. Och då frågade vi dem, men hur tycker ni att marknaden ser ut om ni skulle ha ett hjärta nu att sätta in idag? Och då sa de att det är ungefär 20% av det som kallas för hjärtassistmarknaden. En hjärtassist är en liten hjärtpump och den sätter man in i hjärtat, vanligtvis på vänster sida av hjärtat, bara för att stötta, men den ersätter inte hjärtat. Och vi utvecklar en produkt när hela hjärtat slutar fungera och man måste byta ut det. Så om man skulle titta på de siffrorna då, så skulle 20% av hjärtassistmarknaden, det skulle vara 296 miljoner US dollar 2022, växer med 9% till 490 miljoner US dollar 2028. Men det säger ju inte hela sanningen, för det finns ju ett stort antal patienter där ute. Så om man istället tittar på det kliniska behovet så använder vi en beräkning som vår franska konkurrent Carmat hade publicerat. Och den ledde då till ett antal på 129 000 patienter i Europa och USA varje år. Om du då multiplicerar det med vad ett hjärta kostar, det är ungefär 125 000 dollar. Då får du alltså en marknadspotential som är på 16 miljarder US dollar. Så ett enormt behov, ett enormt kliniskt behov. Men nu, det här året, har vi förstått att det här till och med kan vara en underskattning. Carmat har kommit ut med nya siffror och de uppskattar att det behövs 200 000 konstgjorda hjärtan i Europa och USA varje år. Och vi har intervjuat hjärtkirurgen Jan Schmidt i Tyskland och han säger att bara i Tyskland behövs 60 000 per år. Och vår amerikanska konkurrens är att bara i USA behövs 300 000 per år. Så vi förstår att marknaden är inte begränsad av antalet patienter, utan det kommer att vara vem kan producera ett riktigt bra konstgjort hjärta och tillräckligt många av det här. Och då ser man hur står vi då jämfört med alla andra som producerar konstgjord hjärtan. Så vi är i stadie djurstudie, det betyder preklinisk fas. Nästa fas är kliniska prövningar och där har vi vår franska konkurrent Carmat som nu gör kliniska prövningar i USA. De säljer redan i Europa. Och sen har vi Syncardia som är det som har funnits längst. De säljer i USA och resten av världen. Om man jämför sig med Syncardia, vad är det? Men det är en pump som man bär i en ryggsäck. Det här väger 6 kilo. Det är väldigt tungt för en hjärtsvikspatient. Man har 3 timmars batteritid. Det betyder att man, om man ska gå utanför hemmet så måste man ha med sig batterier. Och de här orkar man inte själv bära, så en vän eller familjemedlem måste bära dem. Sen har man 2 slangar som går in genom magen och ett konstant ljud eftersom att det här drivs av tryckluft. Puck, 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 puck. Och det här kan man inte stänga av. Det här lever man med. Så
Man räddar ett liv, men det finns också biverkningar, blodrelaterade biverkningar. Och det är det som gör att det här inte blir en kostnadseffektiv behandling, för att patienten får detta och överlever visserligen, men kommer tillbaka in till sjukhuset för de här biverkningsbehandlingarna. Och vi vill göra ett konstgjort hjärta som betyder att du kan leva ett naturligt, normalt liv, och du kommer ut till sjukhusen, in i hemmen, och kan avlastas familjemedlemmar som kanske annars hade stort ansvar för att hålla dig vid liv. Så om man går bort från tryckluft så kommer man till direktverkande el, och då blir det tyst. Man får en kabel in genom huden, och där vi har en stor fördel är att vi har också en väldigt energieffektiv lösning. Så vi kan erbjuda 12 timmars batteritid. Men vi har nu också ett samarbete med ett annat svenskt bolag som heter Invivo Power, och vi har fått Vinnova finansiering för att de, utan att det här tar resurser från oss eller tid från oss, utvecklar en trådlös laddning åt oss. Så vi kommer ta oss till kliniken med en kabel. Det är ett fullgott alternativ. Det är det andra stora bolag som Abbott till exempel gör när de gör hjärtassister. Men parallellt så kommer Invivo Power hjälpa oss att utveckla en trådlös laddning, så att nästa generation, man kan verkligen leva ett mer naturligt liv. Vår pump är större än Syncardia, men det är 2 pumpar. Det betyder att man kan sätta in dem utifrån hur patienten ser ut på insidan. Alla är vi olika på insidan. Och vi har ett naturligt blodflöde som bör leda till mindre biverkningar. Så kommer visa det strax. En annan viktig aspekt, det är att vi utvecklar vårt hjärta för att det ska vara lätt att skala upp. Man ska kunna tillverka många. Och där har vi också fått europeisk finansiering från Eurostars för att göra det här tillsammans med ett hjärtpumpsbolag i Tyskland som heter Berlin Heart. De har pumpat på marknaden sedan 30 år tillbaka, och de kommer hjälpa oss att producera. Så för att göra det bästa konstgjorda hjärtat så tittar vi på hur människans hjärta fungerar och inspireras av naturen. Här har vi det mänskliga hjärtat. Vi har en vänstersida och en högersida. Och så har man 2 förmak och 2 kammare. Och titta nu på hur det rör sig neråt med varje slag. Det här klaffplanet, det rör sig neråt med varje slag. Det är det primära sättet som det mänskliga hjärtat pumpar, och det upptäcktes av en svensk forskare som heter Stig Lundbäck. Och det är det som vi härmar. För att med ett naturligt blodflöde skapa mindre biverkningar. Så i Real Heart har vi också en vänster och en höger sida. Och varje pump har ett förmak och 2 kammare. Så att vi har alltså världens enda 4-kammars hjärta. Det här är patenterat koncept. Däremellan har vi den här nedåtgående rörelsen i klaffplanet, AV-planet. Så när det rör sig neråt ökar trycket i kammaren, och klaffen till aortan, krosspulsådern, öppnas. Det här kontrollerar vi automatiskt. Vi har en trycksensor i förmaket som känner av hur mycket blod som flödar in, och då automatiskt justerar hur mycket som ska pumpas ut. Så att kroppen säger till vad hjärtat ska göra, och hjärtat automatiskt anpassar sig. Vi kan kontrollera det här på vänster och höger sida oberoende av varandra. Det är en väldigt enkel teknisk lösning jämfört med konkurrenterna, för att man behöver ha en bra balans. Vänstersidan behöver pumpa lite mer än högersidan, men pumpar inte lika mycket. Och då måste det här kunna balanseras, och det gör vi på ett enkelt sätt. Vi kontrollerar på samma sätt som det mänskliga hjärtat puls, slagvolym och procentsystole. Och jag har med mig min kollega, vår medicinska chef Ulf Hjellman, som sitter i publiken och som kommer kunna svara på frågor efter. Och sen har vi också ett bord här utanför. Så om ni vill ställa alla frågor till en hjärtkirurg som angående det här, så kan ni göra det sen. Så jag tar frågan sen. Vi har alltså väldigt bra prekliniska resultat. Vi behöver bara vara lika bra som en konkurrent. Eller bättre, men bara lika bra. Men vi är bättre. Så det här är Syncardia, marknadsledande produkten, testad med människoblod jämfört med vår produkt. Och då har vi alltså bara 40% av den uppmätta blodskadan. Det här är hemolys. Det är vad vi behöver visa för att kunna ta oss vidare till marknaden. I djur så har vi nått samma nivå som vår franska konkurrent. Det betyder att vi har haft ett djur som överlevde 4 dagar. Vår franska konkurrent hade 4 djur där. 2 överlevde 4 dagar, 1 8 dagar och 1 10 dagar. Väldigt lite kan ni tycka, men det är det som har krävts alltså för att ta sig vidare till kliniken. Och skillnaden är att det är mycket svårare i djur än vad det kommer vara i patienterna, på grund av en rad olika omständigheter i djuren. Så patienterna ska givetvis leva mycket längre. Men i djuren då så har vi sett ingen hemolys, alltså ingen blodskada, inga blodproppar och en kort operationstid. Vi hade också bra höger-vänsterbalans, 8 liter per minut,
En hjärtsviktspatient har ungefär 2 liter och vi kommer dra upp det till 5 liter. Men sen är det bra att ha en liten buffer. Man ska gå ut på gatan med sin hund eller man ska gå upp för trappan. Då vill man ha lite extra. Djuren däremot, de har ett väldigt högt blodkrav. Det är bland annat därför som det är krångligt i djuren jämfört med människan. Och en annan sak som vi har gjort är att vi har bytt ut styrenheten. Det är något man kan behöva göra i kliniken. Inget man behöver göra i djurstudier. Men vi ville se om vi kunde. Så det är alltså ett kontrollerat hjärtstopp. Man kopplar bort styrenheten, hjärtat stannar. Man kommer på en ny och det startar och djuret överlever. Här ser ni hur det ser ut med ett naturligt hjärta, en klinisk monitor, och med ett real heart. Det naturliga hjärtat, där har man en ECG som de mäter hjärtats biologiska signaler. Och det här är alltså beviset. Ni ser ingen signal där, det betyder att det finns inget biologiskt hjärta här. Det är real heart här. Och i båda fallen så har vi ett naturligt rött och pulserande blodtryck med bra höga nivåer. Vi har ett fysiologiskt centralvenöstryck och vi har exakt samma syresättning. Så det här som läkarna tittar på som visar att real heart pumpar som ett naturligt hjärta. Vad behöver vi göra? Vi gick och frågade FDA det i Washington DC och då sa de 3 saker. Ni behöver visa att hemolysen är lika mycket eller bättre, och det var det jag visade tidigare. Ni behöver göra djurstudier, och då har USA lite högre krav. När vi träffade dem då sa de 6 djur i 60 dagar, men nu för tiden så hör jag att det verkar vara lägre, så vi tror nu att det är 30 dagar. Och vi kommer göra en uppföljning och diskutera det här med dem under året. Och sen är det mekanisk tillförlitlighet. Man ska sänka ner pumpen i ett saltvattensakvarium och låta den pumpa i 6 månader. Man samlar in den här datan och så går vidare till kliniska prövningar. Och nu förbereder vi oss alltså. Nu håller vi på att samla in den här datan och så diskuterar med myndigheterna. Och sen planerar vi att göra en första studie på människa. Och då är det en liten säkerhetsstudie. Om vi tittar på vad vår konkurrent gjorde så var det 4 patienter. Så vi tror att 4 patienter, då är vi säkerligen på 1 ställe, en klinik. Men vi har redan intresse från 3 kliniker i Tyskland, Italien och Belgien. Och när man då har gjort den så kommer man vidare till att få göra sin CE-studie. Och där har alltså vår konkurrent i Europa implanterat totalt 14 patienter innan de fick sitt CE-märke. Så vi uppskattar någonstans 10-20 patienter. Därefter får man då marknadslansera i EU. Vi jobbar parallellt mot USA, men vi räknar med att EU är första marknaden. Så vi gjorde en emission 2021 och vi har gjort många framsteg sedan dess. Bland annat så såg ni den kliniska personen som är på första sidan, jag också, den på posten där ute. Vi har testat den i får, vi har fått fler patent beviljade, nu har vi patentskydd 2037 i alla målmarknader och 3 patent i USA. Vi grundade ett dotterbolag i Australien för att utveckla kontrollenheten. Det är för att Australien är riktigt duktiga på det här, de har en lång historia av det. Plus att vi får tillbaka 43% i cashback av alla investeringar vi gör som vi kan återinvestera. Vi fick då också 3 miljoner euro i mjuk finansiering. Så vi satsar mycket på att hitta andra möjligheter till att finansiera verksamheten. Och vi marknadsför oss genom vetenskapliga publikationer, för det är det som läkarna läser. Så för att ta oss hela vägen till marknad så behöver vi 40 miljoner euro. Vi beräknar 50-60 miljoner för att ta oss genom prekliniska fasen, och det är det vi kommer använda pengarna till nu i den här emissionen. Och därefter så öppnas andra möjligheter. Det finns till exempel Europeiska investeringsbanken. De ger lån upp till 50 miljoner euro till sådana här bolag. Bland annat till vår konkurrent. Vi har träffat dem. De säger att vi är intressanta. Men de säger kom tillbaka när det är närmare klinisk fas. Så bara lite kort summering. Bolaget grundat av en läkare, Asad Najjar. Vi är i Västerås. Stockholm har vi vår blodtester på KS Huddinge. Och vi gör styrenheten i Australien. Globalt är vi ungefär 50-60, men vi har 12 anställda i Västerås. Och vi gör alltså ett konstgjort hjärta som ska ersätta det mänskliga hjärtat vid hjärtsvikt för att man ska kunna leva ett bra fortsatt liv. I korta drag, ett enormt problem med 64 miljoner patienter. Bara 8000 får ett transplantat. Vi har ett nytt koncept, patenterat, det enda som liknar det mänskliga hjärtat. Vi har bra resultat i blodtester och i djurstudier. Och vi fokuserar verkligen på att man ska kunna skala upp det här med en automatisk produktion. Vårt team är väldigt engagerade och vi har ungefär ett börsvärde på 4 miljoner euro nu.
Vår franska konkurrent är ungefär 178 miljoner euro. Och nu har vi alltså en emissionsrunda på gång. Och det är alltså en emission som är upp till 53 miljoner kronor. Men vi får ju också en investering från EU, från European Innovation Council. Och den kan vara upp till 3,5 miljoner euro. Så en aktie idag ger en unit rätt. Och för det så får man alltså en unit. Och en unit är 1,6 kronor. Och det ger en aktie och en två aktier och en teckningsoption. Så det är en aktiekurs på 80. Och jag tänker att jag avslutar här. Nickel laser thermia systems, we're a company that is providing to the market laser-based treatment systems for minimally invasive surgical procedures. And I will talk more about this and go through introduction to the company. I will talk more about the patient perspective. To whom are we developing these systems? For what procedures are we developing these systems and why? So obviously also go back and have a look at the treatment systems as such, present that to you and some of the market opportunities that lies therein. Also look at the growth plan for the company going forward. As Peter was mentioning, we're also having a rights issue, which actually starts today. And there's a lot of information about the rights issue on our website. I will also be here after this presentation and pick up any questions you may have on the company, our products, and the rights issue that's coming up. In addition to that, obviously, we talk about the milestones related to the capital that we will inject into the company and the outlook 2023 to 2025. And at the end, I would give a little bit of an executive summary and also, again, coming back to the rights issue. So the company here, we are an international medical device company. We develop and patent our own treatment systems for what is called tissue ablation. And we're using a laser technology as a basis for that, that allows these treatment systems to be used in a minimal invasive fashion. And this is really the key to why we exist as a company. There is a huge demand on the market for minimal invasive procedures. There's a trend in the market today to move away from open surgical procedures that are very often associated with side effects, complications from the surgery itself. Not necessarily the end treatment that you can provide to the patient, but the surgery itself. Very often when it comes to tissue that is seated deep inside the body, then the open surgical procedure can create more damage than the actual treatment can offer. Therefore, sometimes open surgical procedures are not being offered to certain types of patients, and I will come back to that in my presentation. Now, as you can see here, on the right-hand side, we have the images of the treatment systems that the company has developed and that we're offering to the market today. There are two systems under the brand Traunberg, and there's one system under the brand Prism. The Traunberg systems here are offered to the urology market for specifically treatment of prostate cancer, localized prostate cancer. I will also come back and talk a little bit about that market and the size of it. And to the right, you can see the system that has been further developed based on one of the Traunberg systems into a system for treatments in the neurosurgical market segment. And these are for brain lesions. And brain lesions are for us defined as either the foci that triggers epileptic seizures, or it is treatment of tumors in the brain. The bottom, you can see some images of the laser applicators, as we call them, where we have a patent on this part of the laser applicator here, which is a distal end of that 3 or 12 meter long fiber or laser applicator. This one is about 1.6 millimeters in diameter, just so you get the perspective on the minimal invasiveness of our technology. Image guidance is a key word for us. So in order to be minimally invasive, you need some sort of guidance to put these products inside the body of the patients. So we work together with different partners. We have collaborations with large and small companies to make sure that our systems integrate with the image-guided systems of our customers. Customers being small clinics in urology all the way up to large university hospitals doing neurosurgical procedures. And what you can see here is that we work together within the MR imaging. We work together with companies in navigation and positioning technologies, ultrasound imaging, but also in image augmentation,
fusion of imaging, etc. All of this is to enhance the imaging and positioning prestanda, the performance of the entire treatment system. So we work with companies like Siemens, like General Electric, with Imris. These are all huge international companies with a complete global footprint. We also work with small companies like Image Guided Therapy, which provides us with the software that we develop together for augmenting the image, for creating thermal mapping, which is needed for us in terms of how we can monitor and control the actual procedure as such, as it is based on laser and depositing of energy inside the body to create a cytotoxic conditions based on hypothermia. The navigation and position technologies, we work with ClearPoint, Soteria, Zivco. ClearPoint is our global partner in neurosurgical market segment. They have a unique patented neuronavigation system that provides accuracy below a millimeter when you position your device inside the brain. And their system is developed for MR in-ball procedures. Ultrasound work with GE, and then image fusion technologies, as I mentioned before. This is how we can augment and change and improve the image, either the MR image or the ultrasound image, to improve precision and accuracy of our systems. Coming back to our strategy and our business model, so our vision really is, and our mission is, to make minimally invasive laser ablation or tissue destruction a standard treatment in the world, replacing open surgical procedures, but also to some degree replacing what's called conservative treatment, where you basically do not treat. The reason you do not treat is because open surgical treatment is either too dangerous, it has too many complications, too many side effects. To some patients, you do simply not offer it. Some patients that have deep-seated tumors in their brain, you do not offer open surgery. So we want to replace that with a minimally invasive option instead, which means the patient groups that can be treated will be enlarged. So the business model here for us is to generate sales revenues through recurring sales of disposables, sterile disposables. The sterile disposables being one of those laser applicators that I just showed you in the previous image, is a single-use device. It's used for every single procedure. It's either 3 meter long or 12 meter long, depending on if it's used in a doctor's office with an ultrasound guidance or if it's used in a radiology department inside an MR scanner. We also have another business model which work in parallel with this, and that is we bundle everything in. So we offer everything from clinical services to the CapEx component to the disposable as one package, which we then offer as a service fee. So fee per treatment. This is something that we particularly use in the US, and it shortens our time to market significantly in subsegments. Near-term goal for us is to sell these systems into two main segments, the one that I mentioned, neurosurgery and urology, for the treatment of prostate cancer in urology and for treatment of tumors in the brain and drug-resistant epilepsy. These are the short-term goals for us to do that. And to do that where we have established the company, which is in US, Europe, as well as in Asian Pacific region through our office in Singapore. Just to back up a little bit and look at the patient perspective and the unmet needs that we see on the market today. I mentioned it a little bit earlier here. So really, imagine that you do get a prostate cancer diagnosis. And I can see that there's a mixed crowd in here. So it's the male proportion of this crowd, obviously, that will be directly affected. But the entire family is basically affected when anyone gets cancer. Now, in about almost 50% of the cases, if you are diagnosed with so-called localized prostate cancer, which is a tumor that is inside your prostate gland, but there's no disease outside of the gland. In those patients, about half of those patients do get the recommendation to wait and see, to see if that cancer progresses into other parts of your body. Main reason for that is that the options available today, radiation or surgery, has side effects. You want to be careful. The other option that you may get is, which another 50% of the patients do get, is surgery or radiation. Now, if you do this, if you get offered this kind of active treatment, the other one was not an active treatment, this is an active treatment. Unfortunately, these treatment modalities do have side effects connected to them. About 2 patients out of 10 do get incontinence. And unfortunately, about 7 patients out of 10 do get erectile dysfunctions.
And for us, this is way too much. And very often, or I should say, almost all of these patients and the side effects that you can see here are associated with the actual surgery or the actual radiation and the inaccuracy of the radiation. So about 55% of all patients gets this option. Now imagine if you look into the neurosurgical field. You have a tumor seated inside your brain, a little deeper inside your brain. It could also be a foci that triggers your epileptic seizures. Now, if it is seated deep side into the brain, open surgery is very often not an option for you. So in this case, it's called craniotomy. You open up the skull, and with instruments, you're trying to guide yourself visually inside the brain to treat that focus or that area inside the brain, which is quite deep inside the brain. Now, one can argue that all structures in the brain are sensitive and always the same risk is there, but it isn't really. When you do brain mapping, you can see there are certain ways you can get into the brain that, that offers sort of a safer passage. But in general, you could say anything in the brain you don't want to destroy, you shouldn't destroy. So open surgery here really isn't an option for most patients. So if you can imagine there is, or there are ways to treat these patients without the need for open surgery, without the need for radiation, with a short recovery time and minimal risks of side effects, and that could reach and remove diseased tissue that is seated deep side into the body without having open surgical procedures done. These kind of needs are within the neurosurgical market, also in the uro-oncology market segment, and this is really where CLS is positioning our products today. I'm going to come back and have a look at a little bit on the market size, just to give you an idea of what that is. So looking at our products again, I mentioned it earlier on, we have two different treatment systems today that we'd offer to the urology segment. This one here is designed and developed for what is called MR-fused ultrasound guidance. MR is a key word for us. We have developed our systems very much for using the MR technology in different ways. MR technology is a technology that allows you to have a very good visualization of the soft tissues inside your body. It is none. It's not. You don't have the limitation. You don't have a dose limitation to MR as you may have in X-ray or in CT. So basically, you can keep on imaging for hours if you wish, without creating a dose issue for the patient. Now, and with the technology of the MR, magnetic resonance, it also allows us to create the image you can see on the right-hand side here on the screen. That's unique to the MR technology. And for us that are using thermal energy to remove tissue deep-seated into the body, temperature and time is important. And monitoring temperature, as you can see, maybe not so easy to see, but the top two images here graphically shows you in our software exactly the temperature difference that occurs inside the tissue as we are emitting the laser into the tissue. And the two bottom images that you can see there shows the resulting tissue damage. In this case, it's deliberate tissue damage because we want to remove those portions of the tissue. So there's three companies in the world basically that can do this with laser, and we're one of them in the world. And this creates a very precise and accurate treatment inside the patient. Now, what does that have to do with this system? Well, the MR image and the MR technology we are using in the planning phase when using this system. So you can pretty much create your planning on the MR to see exactly where the tumor is, to align the tumor, the prostate, create the planning where to go using the MR image, as it is superior in showing soft tissue. Laser ablation is a precise office-based procedure which uses targeted heat to treat localized prostate cancer, which preserves quality of life for the patient. The equipment required for the procedure includes the Tranberg Thermal Therapy System, consisting of the laser unit and single-use laser applicators, a biplane transperineal ultrasound, and MR fusion, or micro-ultrasound, of the doctor's choice. This procedure can be performed in an office, ASC, or hospital. The patient is placed in the dorsal lithotomy position at the edge of the table. The ultrasound is then inserted into the rectum, and the prostate is contoured and registered. After registration, the doctor uses the fusion software and ultrasound
or micro ultrasound loaded with the treatment plan to identify the target lesion. Using given template coordinates, the doctor then inserts the laser catheter with the stylet into the target coordinates to the proximal edge of the tumor. The stylet is removed and the laser applicator is inserted into the catheter and locked into place. A temperature probe is then placed parallel to the applicator at the lateral edge of the desired margin. Once applicator location is double-checked, the laser is activated and laser energy is applied to the target treatment area. Target temperatures are monitored in real time using the temperature probes. Instant cell death is achieved at 60 degrees Celsius. Upon completion of this individual treatment, the temperature probe and catheter with laser applicator are removed, and the process is repeated until all areas called for in the treatment plan are ablated. When the clinician is satisfied with the overall treatment, the ultrasound and any remaining accessories are removed, and the patient is allowed to recover. This is one of the doctors using our products in the U.S. right now in a clinical trial setting and initially, and now he's continuously using our product for treating patients. And one of the feedback that we received from him was that it was very easy to work with the system. It's very precise, it's very fast. The procedure that he's doing as a urologist here in a doctor's office setting is done with about 90 minutes. If you compare that to an open surgical procedure, that can take 4 to 5 hours. It's a huge difference. The other, I think, significant difference is when you use minimal invasive technologies like we have, image-guided, it's not an inpatient procedure. That's a huge difference. So you come in as a patient, you're treated in about 90 minutes, and you're being watched for about 2 to 3 hours, and then you can go home. So you don't have to stay overnight. So for the hospitals and for the payers, it's a significant reduction in cost. For me as a patient, I can plan to go home in 4 to 5 hours. I don't have to stay in the hospital for 2 days, which is also a significant improvement over open surgical procedures. So this is just to give you an idea. The other system here, we have a clinical trial in Europe where this system is being used. This trial is coming to a completion. We're hoping to get the publication by the beginning of next year. It'll be ready by the end of this year. It is being used also again to treat localized prostate cancer. This is the MR-based system that he's been using in Nijmegen in the Netherlands. Again, outpatient setting, very fast, very accurate, and very pleased doctor indeed. Now, looking at the market size for this. So urology segment for us, we have the potential, again, in the localized prostate cancer segment. There's about 1.4 million cases globally worldwide. If we look at US, Europe, and Asian Pacific, as I mentioned earlier on when I got in here, those are the three markets where we are present with a company. It's about 1 million, about 900,000 patients each year that do get localized prostate cancer. Interesting market for us, certainly is. The market size in Europe and US together is about 35 billion. It grows with more than 10% a year. The customer segments here, and I'll get back to that, really are hospitals and private clinics with a substantial prostate program. Why are we looking for a substantial prostate program? Well, obviously, because there's a lot of prostate cases. But the way our business model looks like, we have a CapEx component in the system itself, and we're selling disposables. So the more disposable we can sell per capital equipment, the more profitable we would be. So we're looking at huge prostate programs to have fewer systems installed and more disposables sold. There's another aspect of that. Clinics or sites that do have large prostate programs are very good at what they do. So in other words, the results would be better. That's why we do that. Swapping over to the neurosurgery market, brain lesions. So that would include what we call the drug-resistant epilepsy patients that have foci inside the brain that triggers the seizures. That's the one we're going after. Or it could be tumors in the brain. That's what we call lesions. So here we have the PRISM system, which is sold through our global partner, ClearPoint Neuro. Hence, it's branded ClearPoint PRISM Neurolaser Therapy System. As you can see, it's very similar to the system I showed you before, the Tronberg system for prostate. There's a difference. This one has been further developed to integrate with their neuronavigation system. You can see some part of the neuronavigation system here. You can see the other. Hold on, there's. Look at that.
So you have a screen here that shows the interface to the neural navigation system, and this is a screen that interfaces to our PRISM system. Now this together is fully integrated and integrates with the MR scanner, as you can see behind here. The whole procedure here is done inside the MR scanner with an accuracy of less than a millimeter. This is why we can treat these patients that open surgical procedures cannot. With this system today, we have a clinical trial ongoing at SUS, which is Skåne University Sjukhus in Skåne. And we've done 6 patients to date, and there will be another 9 patients done within that clinical trial. The purpose of that trial is to create data for ourselves for a CE marking of this system. Now, the system is already 510K cleared. We got it cleared in October last year. This system is now launched into the US market, and we're placing it in, I think we have 4 sites in US right now, and we're adding sites as we go. And again, procedures are done with patients that have aggressive tumors. Glioblastoma is one of those tumors that are very difficult to treat and to keep patients alive. This is being used for that in the US. So here's one of the users today. This is Peter Siecher. He is the neurosurgeon at Skåne University Hospital, I should say in English. And we have a good collaboration with him. Again, I think he speaks for many neurosurgeons when he says that they've been waiting for this technology for years and very happy now that they finally got it. Again, there's only 3 companies in the world that can do this. Now that neurosurgical market, as you can see here, the numbers are quite smaller than the prostate market. So prostate cancer is obviously much more frequent than these kind of diseases that you're looking at here right now. Having said that, I think the numbers that one should look at here is the 100,000 to 200,000 patients in the epilepsy market segment. Now, if you look at a tumor disease, tumors in the brain, they're quite deadly, to be quite honest, particularly the glioblastoma disease. You don't survive very long today in glioblastoma. But when you look at the epilepsy, it's a severe disease in the sense that it has a huge impact on quality of life. And whoever has an epilepsy seizure knows how difficult that is. Now, it is not a deadly disease, but because there hasn't really been a good treatment, you have about 1,000 to 200,000 patients just in US walking around with untreated disease. That's a huge group. If we take a look at that from a global perspective, the numbers get really mind-boggling. So in the 3 markets, again, where we're present, we're looking at 1 million patients here just in the epilepsy market for us. So we think with this, we are very well positioned for growth. We have further developed our products into what you've just seen, 2 different brands in neurology and neurosurgery. We have intellectual property, we have in-licensed technologies and partnerships. We have ongoing studies. We have already results from doing these procedures existing, but we have ongoing studies on our own technologies. We have commercial partnerships. We have the PRISM launched. We have reimbursement in place in neurosurgery and urology. However, as you can see here, we say we're working on increasing it. Urology segment, we'd like to see that go up a little bit more. So we've taken an aim with CLS right now. It has to generate a positive operational cash flow in 2025. And in doing so, we also have set an aim for ourselves to be cash positive at the end of 2025. Focus will be on urology in the initial period of time, then neurosurgery will come eventually towards the end of that period. Again, the main income will be through disposables. We have a very competitive gross profit. We have a cost efficiency projects going inside the company to reduce our unnecessary costs, to be more efficient in how we do work.
And we also, in this rights issue that is coming up, and I will be out here, you can ask questions about that. We are also set to pay back the debt to make the company debt-free as we move into this period with this goal that we're set for ourselves to be cash positive in 2025. Some of the important milestones for us really is based on operational milestones, improving, increasing and scale up sales, and to make sure that our operation is scaled up with that so we can respond to our customers' needs. In addition to that, we are also planning to have more market clearances for products both in the US but also open up in Singapore with additional market clearances. And that would basically continue in 2024, where we're also then next year looking at improving improving the reimbursement for image-guided FLA in prostate. This is a process that is ongoing at this point in time. It doesn't require additional clinical data to make this jump into it here. So this is basically the summary. We're an international commercial stage medical device company. We provide tissue ablating systems for efficient image-guided minimal invasive treatments. We have competitive gross margins and attractive pricing models. We have supporting clinical evidence. We have the CE mark, 510K clearances, working on getting additional clearances in Asian Pacific. There's reimbursement in place. And we now have a rights issue coming up. And today, it's starting today. It runs through July 3rd, where we can bring in up to 135 million SEK. It's now today guaranteed to 84%. Attached to that are warrants of TO6B that has an exercise period in January, end of January, beginning of February next year, that can bring in additional 50 million SEK. More information can be found on our website. I will also be here out here for you if you need or want to ask any questions and talk to me. Thank you very much for your attention. Jag hade förmånen att komma till er för 4 år sedan ungefär med anledning av en thriller som jag då hade förstött mig med. Den handlade om det som jag såg som den största risken för Europa, som ändå hade en viss realism, tyckte jag. Nämligen att Putin angriper Ukraina. Och jag hade också läst på en del, så jag anade att det inte skulle gå riktigt bra för Putin. Faktum är att händelseutvecklingen hittills har varit någorlunda som i thrillern. Men jag hade också samtidigt helt fel, för thrillern hette nämligen The Crash of 2024. Putin var snabbare än jag trodde. Men nu, några böcker senare, är jag här igen för att prata om en del av förmögenheten som ni inte ägnar lika mycket intresse åt. Ni satsar ju en hel del tid på att som granska, förvalta, spåna om era tillgångar, och till det har ni dessutom en kår av revisorer, aktieanalytiker, ekonomijournalister till sin hjälp. Men det finns en annan del, kanske ungefär 30% av era förmögenheter, som inte nagelfars alls på samma sätt. Och det är som de offentliga tillgångar, det är en mängd fastigheter, de offentliga bolagen, infrastruktur och en mängd andra saker. Och vi tyckte, jag och min medförfattare Dag Dette, vi tyckte det var så konstigt att inte ens ekonomer är särskilt intresserade av detta. Så då skrev vi en bok på engelska som heter The Public Wealth of Nations. Man travesterar på Adam Smith's The Wealth of Nations. Och till vår överraskning och glädje så blev den senare utsedd till Book of the Year i Financial Times och i Economist 2018, tror jag. Och det var inte på grund av vår formuleringskonst, utan det var för att nationalekonomer intresserat sig för hur, alltså driften av den offentliga verksamheten och hur den kan vara ineffektiv ibland. Och när det gäller tillgångarna, då har de intresserat sig för när man bör privatisera. Men de har inte ägnat mycket intresse åt hur man bör förvalta offentliga tillgångar, om man nu råkar vara offentliga och förbli offentliga. Ja, så
ett par, eller nu förra året fick vi tillfället att skriva en svensk variant, inte bara en översättning utan som gått in på djupet i hur svensk offentlig förmögenhet styrs. Och då har vi kommit fram till denna siffra, 4 000 miljarder. Som dels är det som i huvudsak är intresserad av, alltså hur väl utvecklas förmögenheten och vad går förloren på att man förvaltar det dåligt. Men det finns också en annan tolkning, nämligen att vi inte ens vet riktigt väl hur mycket vi har i den offentliga förmögenheten. I alla fall har myndigheterna väldigt olika åsikter om detta. Om man går till Ekonomistyrningsverket som räknar ihop vad som står i årsredovisningar från offentliga bolagen, AP-fonder, Riksbanken, kommuners och regioners årsredovisningar. Ja, då kommer de fram till 2 600 miljarder. Men går man istället till SCB som har en mer statistisk metod, när de har en uppfattning om kapitalstocken som det offentliga äger, och sen vet de, tror de, att hur snabbt eller hur stor avskrivningen är varje år och hur mycket som nu investeras, och på det sättet så kommer de uppdatera dem varje år. Ja, då blir det mer 6 500 miljarder kronor. Och Statistiska centralbyrån har nu mer rätt, även om de också missar en del, och IMF och OECD, de har ännu högre uppskattningar. Ja, så det här ser ni en liten diff på nästan 4 000 miljarder kronor. Men kan man fråga sig, spelar det någon roll hur de här förmögenheterna bokförs i årsredovisningar eller så? Det är väl inte det som är riktigt viktigt. Men vi menar att det spelar roll, och jag kommer förklara varför. Vi fick hjälp av ett konsultföretag att granska alla fastigheter i Stockholmsregionen som ägs offentligt. Inte bara regionens, utan statens och kommunernas. Och de kom fram till att marknadsvärdet är ungefär 900 miljarder kronor, vilket är nästan hälften av hela fastighetsmarknaden i Stockholmsregionen. Och 70% av markytan. Men de här 900 miljarder, det är 3 gånger så mycket som kommuner, regioner och stat bokför som värde. Och varför spelar det roll? Jo, därför att om man inte vet vad det är värt som man äger, då är det väldigt svårt att utveckla det också. Då vet man aldrig vad som händer när man utvecklar en fastighet eller något så att den skapar större värde. För det syns aldrig någonstans. Så i bästa fall så bokförs det på dagens värde, säg en parkeringsplats. Och ingen tar någonsin reda på vilket värde som man skulle kunna utveckla. Det här är ett perspektiv på det vi läste om i tidningarna, att SBB går och köper kommunala fastigheter. För att det är inte bara så, som Dagens Nyheter ofta hävdar, att kommunpolitiker har gjort misstag och säljer till SBB. Utan i många fall kan de göra en väldigt realistisk bedömning att de inte är så duktiga på att utveckla fastigheter. Eller även om de tänker att vi skulle nog kunna, så inser de att om de inte kan visa effekten av en bättre förvaltning eller utveckling, då kommer de aldrig få politiskt stöd för att utveckla offentliga värden. Och då kanske bättre att sälja till SBB som kan räkna hem och visa för sina aktieägare vad man faktiskt åstadkommer. Ja, så det spelar roll hur man bokför, eller det spelar roll att veta vad man har. Och vi har faktiskt goda exempel. Ett är Järnhusen, som är SJs dotterbolag, som har varit jätteduktiga och har haft frihetsgrader att utveckla stationer, och numera inte bara stationer utan vad som är under och över dem, pendeltågstationen här under T-centralen och hotellet ovanför.
Och vilken roll det spelar, det kan ni som förstår om ni tänker er att ni är i centralstationen i Stockholm och ni ser alla butiker och det liv, och sen går ni ner till tunnelbanestationen som SL äger och det ser ut som ett gammalt badrum. Därför att SL tycker att vi ska inte vara kommersiella, vi ska inte utveckla våra fastigheter. Och då är det vi alla som förlorar på det. Ett annat dåligt exempel är Nya Karolinska som vi alla har som dessutom. Man kan ha många åsikter om det. Men vad som sällan framkommer är att ett skäl till att allt inte har gått perfekt till med fastighetsköpet är att regionen har ett fastighetsbolag, Locum, men det får inte äga fastigheter, utan det är bara ett slags driftbolag. Och när regionen skulle köpa Nya Karolinska, ja, då kringgick man sina egna experter och köpte upp det, ja, helt politiskt och utan allt för mycket kunskap. Det är så man inte ska göra. Ja, så det är bokföringen, men det handlar inte bara om bokföringen, utan om den här utvecklingen. Till exempel titta på de statliga bolagen. De värderas lite bättre, för de följer ändå numera ungefär samma revisionsprinciper som privata noterade bolagen. Så här har värdet av de statliga bolagen utvecklats. Vi korrigerar förstås för intäkt av försäljning och så vidare. Och här ser ni hur OMX-index har utvecklats. Det är ett jätteglapp på 500 miljarder som vi har förlorat, kan man nu säga, på att de statliga bolagen inte sköts lika väl. Och hur hade det gått till i detalj? Jo, här innan 98-99, då var de statliga bolagen nästan som verk. Det var rätt mycket politiker i styrelsen. Det fanns en helt egen klass av företagare som bara arbetade i styrelser och ledningar för statliga bolag. Då bestämde sig regeringen för att nu ska vi ändra på det. Det var socialdemokratiska regeringen, Göran Persson, sa att vi ska minsann visa marknaden att vi kan lika bra som marknaden också. Så då fick min medförfattare Dag Dette i Näringsdepartementet mandat att stuva om. Och han sparkade många av de här styrelseledamöterna och vd:ar och fick hur många fiender som helst längs vägen. Men det blev ändå som moderna bolag. Men han ville ju gå mycket längre. Han ville att det också skulle bli en ganska oberoende ägarstyrningsfunktion som kunde bygga en professionalism. Men i alla fall under de åren så utvecklades också värdet ungefär som för de privata. Men sen hände det något. För sen tappade man bort det där. Göran Persson gick aldrig så långt som Dag ville. Sen kom en period där man lät de här statliga bolagen göra lite som de vill. Vattenfall köpte Nuon när finanskrisen redan hade börjat. Telia var i Kazakstan och olika städer och så. Men sen kom det andra perioder här. Där det var på något sätt det omvända. Regeringen gick in och detaljstyrde och tvingade samma Vattenfall att sälja sin tyska kolkraft till ett bolag med väldigt tveksamma miljömeriter. Den tyska regeringen sa, snälla gör inte det, vi betalar ett skadestånd istället. Men den svenska regeringen hade så bråttom. Och likaså när Vattenfall skulle tvingades stänga ner kärnkraftverk, Ringhals 1 och Ringhals 2. Ja, så det som händer på något sätt är inte att staten alltid lägger sig för mycket eller för lite, utan att båda saker händer. Staten har helt enkelt varit en jättedålig ägare. Den professionella ägarstyrningen saknas. Och då så menar vi, inte bara vi, att man borde göra som
säg Singapore som är världsmästare på det här. De har som bildat ett statligt ägarstyrningsholdingbolag som äger de statliga bolagen och förvaltar dem så professionellt så att de har haft 14% avkastning per år sedan 70-talet när det skapades. Och det här var som på ett sätt ganska attraktivt. Och i början på 2000-talet så var det faktiskt en statlig utredning under LO-ekonomen Dan Andersson som föreslog att vi borde göra så också. Och då när den borgerliga kom till regeringen då tänkte man, ja men om S är med på det, då är kanske här ett tillfälle att göra det. Så man tillsatte en ny utredning under Hans Dahlborg som kom fram till samma slutsats. Men då hade S hunnit ändra sig. Då sa de moderaterna att nej, tyvärr, om vi inte har en större uppslutning då gör vi inte det. Så då har vi fortfarande statliga bolag som sköts som de sköts. Nu till exempel med ett jättestort risktagande som staten har bett dem om. När det gäller hybridstål och som en mängd andra sådana projekt som kanske är bra. Men som delvis är liksom beordrat av den förra regeringen. Alltså det är de statliga bolagen. Sen är det ungefär samma story när det gäller infrastruktur. Där har vi faktiskt en myndighet, Trafikverket, som räknar väldigt noga på samhällsvärden av olika investeringar. Sen struntar politiken i de här beräkningarna fullständigt. Flera studier har visat att politiker sedan 90-talet har liksom helt struntat i dessa beräkningar. Och av det räknar vi ihop vad har vi förlorat på om vi istället hade satsat investerat på de lönsamma projekten som ofta är lite mindre, lösa upp flaskhalsar och så. Och bara som ett exempel så fanns ju i den nationella planen innan valet väldigt mycket till de etapper av höghastighetsbanan som skulle byggas. Och som inte fick mycket uppmärksamhet att det skulle finansieras delvis genom en kraftig neddragning av underhållet som redan är väldigt eftersatt. Ja. Vad kan man då göra? Vi tyckte att det vore ganska bra att göra som Nya Zeeland och Australien. Att skapa, då ta en del av Trafikverket till en lite mer oberoende infrastruktur i Sverige som räknar och kommer med en rangordning av infrastrukturprojekt i den ordning de borde investeras i plus underhåll. Och sen kan regeringen visserligen gå emot den rangordningen och kan inte frånta regeringen handlingskraften helt, men de måste mycket öppnare och tydligare transparent motivera varför man går emot istället för idag är det som beslut i slutna rum och sen har man presskonferens. Så här gör vi. Ett annat bra exempel är att Norge tyckte att den utförande delen av deras trafikverk var så trög. Inte minst när det gäller innovationer. Så man gjorde om det till ett statligt bolag med mandat att vara snabb och innovativt. Nya Veyer heter det. Och det verkar ha fungerat så också. Ja, sen har vi förstås annan infrastruktur. Det är så konstiga regler för vatteninfrastrukturen som gör, utan att gå in på detaljer, att kommuner skjuter underhåll och renoveringar framför sig och då blir det ännu dyrare. Så vi har en stor underhållsskuld. Ja, och för elinfrastrukturen den ska jag inte heller gå in på för att den står, allt som är fel med den står i tidningen varje dag. Men det är uppenbart att den också har misskötts kraftigt. Ja, så här har du gett er några som exempel och som vi räknar ihop. Det är 4 000 miljarder borttappad under de senaste 20 åren på dålig förvaltning. Och jag har gett exempel på några förslagen vi har. Men sen har vi något övergripande också. Att vi tycker att en regering borde inte bara ha överskottsmål som nu för sin finanspolitik utan även
ett slags mål för offentlig nettoförmögenhet. Och det ska förhindra dels att en regering säljer av saker och satsar pengar på dålig drift eller dåliga investeringar. För då minskar ju förmögenheten, då kan man inte hålla sitt mål. Men det ska också förhindra det omvända, att en regering, lite som faktiskt har skett, bara låter nettoförmögenheten öka och öka istället för att betala tillbaka pengarna i form av skattesänkningar eller annat. Och sen hade vi någon tanke, ett slags UFO bland ekonomförslagen, om att en regering borde faktiskt ta lite ansvar också. Om man vill till exempel bygga höghastighetståg, då bör man tvingas avsätta en del av pengarna redan nu. Och sen kan de frigöras i framtiden när kostnaderna faktiskt uppstår. För att som det är nu, eftersom det är så långvariga beslut, så kan en regering fatta beslut nu och sen är man inlåst och har kostnader om 10 eller 20 eller 30 år. Ja, det är bara för att ge en liten känsla på var vi landar ungefär. Men bortsett från allt det här teknokratiska, så tror jag att det handlar väldigt mycket om att vi alla, och också alla väljare, bör förhoppningsvis kunna lära oss att det handlar inte bara om hur välfärden sköts och hur driften sköts, utan vi måste prata om offentliga tillgångar, inte bara när någon ny tågbana är på tapeten eller så, utan vi ställa krav på våra politiker att vi vill att våra tillgångar förvaltas åtminstone hälften så bra som vi sköter våra privata tillgångar. Jag tänkte prata lite grann om vart börsen är på väg. Och jag har ju varit här några gånger tidigare, så ni kanske av er känner igen mig. Och som vanligt då, det här är inga rekommendationer, utan det är mer, man ser som inspiration, som tankeväckande. Och ska man ha rekommendationer så måste man vända sig till sin personliga rådgivare för att göra kundkännedomar och gå igenom hur mycket man kan och vad som är lämpligt. Det här är mer bara mina och ingen annans personliga reflektioner. Men tanken är att kanske ska vara lite inspiration och tankeväckare. Och jag jobbar ju då med en kombination av diagramtolkning, teknisk analys och fundamental analys. Och jag jobbar dagligdags då med kapitalförvaltning. På fritiden jobbar jag också med som coaching, rådgivning och utbildning inom trading och analys, och kanske framförallt inom teknisk analys. Och teknisk analys, det är hur man tolkar hur människor agerar om de köper och säljer värdepapper på ett visst sätt. Om det verkar vara väldigt mycket efterfrågan på ett värdepapper, kanske kursen går upp. Även om aktien då är väldigt dyr, så kanske går upp i alla fall. Och likadant så att om aktien är väldigt billig och det inte finns pengar i samhället, så kanske inte aktien går upp trots att den är billig. Och lite sånt där försöka kombinera. Gärna hitta då, hålla koll på väldigt, jag jobbar ju framförallt då med svenska och nordiska aktier. Jag försöker hålla koll på bra företag. Långsiktigt bra företag. Jag gillar företag med stark företagskultur. Men man delegerar väldigt mycket av beslutsfattandet. Och sen försöker jag titta på i diagrammen, när verkar de här aktierna vara populära? När verkar senast efterfrågan? När kan de gå upp? För då har jag liksom två stycken faktorer som talar för. Så vi gillar att man ska ha både livrem och hängsle. Det är svårt nog det här i alla fall. Och sen då har jag jobbat med en väldigt massa år. Och vill man kontakta mig så finns jag där på den här anderswagner.tradingkursen.se och mina telefonnummer där. Sen har jag spelat in, jag brukar hålla kurser i teknisk analys. Under pandemin här så var det svårt att hålla de här trevliga kurserna. Men då spelar vi in en kurs som finns på teknisk-analys.nu med teknisk analys. Hur många av er här som håller på att titta på diagram då och då, som kan lite grann teknisk analys eller vana? Ja. Jättekul. Och alla er andra då, så kan jag rekommendera den här kursen om ni är nyfikna. Den finns då på teknisk-analys.nu.
Det kostar bara 2700 kronor. Borde egentligen kosta 27 000. Men mina rådgivare sa att det är bättre med 2700. Så ingår också en timmas coaching med mig. Jag coachar då traders och investerare, så att då får man, eller man kanske bara vill ha en djupodling djup i det här med teknikanalys och trading. Och nu till och med sista juni så har vi ett specialpris på det, att det kostar bara 1350 kronor. Så kan man passa på om man tycker det här verkar lite intressant. Och då ska vi se, då ska vi gå in på. Som sagt, jag brukar jobba då med en kombination av teknisk och fundamental analys. Jag jobbar då mot svenska nordiska aktier. Men jag vill ju ha, ska se då. Ska se om vi kan få fram den här, hitta kursvinnare igen. Där, bra. Jag vill ha koll på omvärldsfaktorer för att se vilken riskmiljö vi är, om det finns internationella trender som pekar på något håll. För att förstå lite mer vad som man kan tänka att vänta sig på svenska aktiemarknaden. Och det är väldigt mycket det här för att förstå om det är tillfället att ta mycket risk eller är det tillfället att vara väldigt försiktig. Sen har jag också jobbat med mer makro fundamentala scenarios, och då vill jag se att det stämmer överens i diagrammen. Och stämmer inte överens med vad jag ser i diagrammen, då blir det lite ökad osäkerhet, och då får jag nog vara lite försiktig att köra hårt med mina makro eller fundamental scenarios. Och jag brukar börja titta då på långräntor ute i världen, framförallt då amerikanska långräntan. Det är ju världens största finansiella marknad. Jag ska ta bort lite grann av de här. Det här är då den dator som jag använder när jag sitter hemma och analyserar. Den har massa streck och ringar och så vidare här. Jag försökte rensa lite grann. Sen ser ni den här röda kurvan där. Det är den här 200-dagars medeltalskurvan. Det är alltså de 200 dagarna, senaste dagarnas priser som man räknat medelvärde på. Sen skjuter man det till den dagen, då, sista dagen. Och så motsvarande. Så att det är lite grovt kan man säga ettårstrenden. 200 dagar, det är ungefär 220-230 arbetsdagar på ett år. Så att det blir lite grovt ettårstrenden. För tittar man på kurvor och sådana saker så kan det vara ganska otydligt ibland. Hoppar hit och dit, och sen äger man en aktie så vill man gärna tolka in lite positivt i den. Äger man inte, är man negativt i en aktie så försöker man gärna hitta det som är negativt. Så det är det här är ett sätt att försöka vara lite objektiv. Och den här röda kurvan, det är 201-årstrenden kan man säga, 200-dagars medeltalskurvan. Är en aktie över den så kan man säga att då är aktien stark. Är aktien under den så kan man säga att aktien är svag. Den är under sin ettårstrend. Man kan också titta på den här kurvans lutning. Lutar den uppåt så kan man säga att ja, men ettårstrenden är uppåt. Lutar den nedåt kan man säga att ja, ettårstrenden är neråt. Och är man väldigt optimistisk över en aktie av en anledning och den här röda kurvan pekar rakt neråt, då kan man ju vara lite försiktig. Vad är det här för någonting? Marknaden håller ju inte med mig. Det är inte så bra aktier här. Men man kanske på grova grunder då kommer fram till att jag ska köpa den här aktien i alla fall. Men då kan man vara medveten om att de flesta andra håller inte med. Det är hög risk. Men det kan ju vara så att den överdriver kursrörelse. Man vet precis att ja, men aktien har sina förtjänster på lång sikt. Jag köper i alla fall. Men det är ett sätt att gradera risken lite grann. Här är då amerikanska tioåringen som har rört sig uppåt här. Jag tror vi pratas här någon gång när den bröt över vikten i vår event på och såg ut att starta en resa uppåt, vilket den gjorde här. Det var 2022. Och slutet på 2022 var vi här uppe. Så har den hackat sig uppåt här med successivt stigande bottnar, stigande toppar. Så man hade en uppåtgående trend. Och jag handlar ju inte speciellt mycket amerikanska tioåriga obligationer. Men det är ett sätt att förstå vad som händer i omvärlden. Att här var det stigande räntor. Sen har vi då i år haft ett annat mönster. Att
Räntorna har försökt komma upp, men vi har inte orkat gå över tidigare toppar. Så att de här topparna har kommit på successivt lägre och lägre nivåer, vilket är ganska intressant. För det verkar då som att långräntorna har toppat av. De går inte upp så mycket mer. Och då har jag ganska tydliga varningssignaler om amerikanska räntan skulle gå över den där punkten eller den punkten, så får jag ändra på mig. Men som det ser ut just nu, så vi håller på och går under den här 200-årskurvan och hackar här och klättrar efter den. Så att det ser ut som att långräntorna kanske inte behöver gå upp, utan det kan ju faktiskt vara så att de går ner. Och bekräftelse på det skulle vara om vi skulle gå ner hit ner. Och ska se. Här, om vi skulle parkeras under de här bottnarna där, kring 3,20 kanske går ner mot 3% på amerikanska tioåringen, då tycker jag att vi får ett ganska tydliga tecken på att amerikanska tioåringen är på väg neråt. Och vad har det för implikationer? Ja, om ränteläget går ner, då kan det vara så att inflationen har vänt ner. Det kan också vara så att företagen har lättare att finansiera sig. Det kan också vara så att tillväxtaktier, förhoppningsbolag, kan värderas upp. Om långräntorna är på väg uppåt här, då är det risk off. Då vågar man inte riskera så mycket. Då kanske man inte vill ha riskabla bolag och liknande. Man kanske mer satsar på värdebolag som tjänar mycket pengar. Och man bryr sig inte om en vd står och pratar om att det kommer jättefina vinster här på fem års sikt. Så att det här är ganska intressant. Så skulle vi få ner det här, då kan då tillväxtaktier och liknande, förhoppningsbolag, blir klart bättre. Sen kan man då titta på svenska tioåringen. Där har vi ett litet annat mönster, att det håller på och fortsätter med att hacka sig uppåt här. Men skulle ett amerikanska tioåringen gå ner, så kan man tänka sig att svenska tioåringen också kommer gå ner här. Och går vi över den här toppen vi hade där på 2,66 ungefär på svenska tioåringen, så finns det risk att det svenska ränteläget går upp. Jag är väl lite då optimist här och tycker väl att det är goda chanser att vi har sett toppen på långräntorna, och i så fall långt i framtiden här, så kanske vi kan få även svenska tioåringar att bryta under här sin 12-årskurva och bryta ner. Men det återstår att se. Jag har en hypotes om det. Och det kan ju vara farligt för mig att satsa hus och hem på den hypotesen om jag bevisat fel att det bryter uppåt här. Men jag tycker det är ganska rimligt att så sker, men det återstår att se. Sen kan vi titta på valutor och se om någonting stort händer där. Här har vi då dollar krona. Och om man drar tillbaka det här då lång tidsperspektiv, så ligger vi väldigt högt. Vi är här uppe. Och det innebär då att dollarn är dyr mot kronan. Kronan är billig. US-dollar genom SEK, alltså dollarn prissatt i kronor. Och det där brukar vara bra för våra exportföretag, att vi har en dyr dollar. Nu importerar ju många företag mycket av sina varor, så att det inte är riktigt lika bra som det var för 20-30 år sedan. Sen om man åker utomlands i sommar, så får man ju tyvärr känna av att kronan är svag. Men det verkar som att vi har haft ett tydligt mönster med stigande bottnar, stigande toppar, men nu går åt sidan. Så har jag lite olika bevakningsnivåer här. Så att den där ser väl... Det ser väl ut som att det värsta kanske rörelsen upp och kanske är tagen där. Men vi är fortfarande på väldigt historiskt höga nivåer. Tittar vi på euro och krona, så är det nästan värre. Man drar ut det här nu. Så hade vi finanskrisen 2008-2009, så hade vi en euro på 11,65 ungefär. Och det är ungefär vad vi har nu. Och under tiden har euron varit nere på 8,17. Så att från 8,5 till 11,5. Det är ju väldigt många procent för en valuta. Så att det är ju väldigt dyrt för oss svenskar att semestra i Europa i år. Samtidigt är det bra för de företag som har kostnader i Sverige och exporterar i utländska valuta. Framförallt, det är ju bra.
Här ser vi också den här uppåtgående skarpa röda kurvan här, tvålagarskurvan. Så att trenden för euron, att den går upp mot kronan, verkar hålla i sig. Jag får varningssignaler på det då om den här tvålagarskurvan bryts. Eller man kan också dra sån här upp. Oops. Tänkte dra en trendlinje här. Så där kan jag dra också att liksom, om det, den där uppåtgående trendlinjen bryts, så får jag varningssignal att okej, den här försvagningen av kronan jämfört med euro kanske inte fortsätter om det där bryts. Men just nu ser det ut som att kronan fortsätter försvagas mot euron. Och ska vi se, kan vi titta på andra saker vi brukar titta på, det är till exempel råvaror. Koppar är ju intressant. Det är ju en väldigt tydlig konjunkturindikator. Är konjunkturen på väg upp eller ner? Framförallt om konjunkturen på väg upp eller ner i Kina kan koppar oftast säga rätt mycket om. Och det har varit lite hattigt här. Vi hade en stark uppgång som bröts här våren 2022 när Ukraina kriget eskalerade här, storskaliga invasionen. Och det var ett skarpt brott här på koppar. Det var väldigt konjunkturpessimism. Och sen någon gång här förra sommaren så bottnade det ur och sen rördes uppåt. Och så hackade det till här under våren igen. Så att nu hoppar och slår här. Så att den där är väl då, på det stora hela så är väl den där då lite på väg nedåt eller hackar i alla fall. Kanske med lite optimistiskt sett så kanske vi har fått startat en rörelse uppåt där som ska bryta ut uppåt här. Jag kan väl inte helt utesluta att det kan bli något sånt att det bryter ut uppåt här, men det återstår att se. Det där är ju givetvis viktigt om man handlar i kinesiska aktier, men givetvis också om man handlar Boliden och liknande bolag som är beroende av kopparpriset. Men på sistone har det varit lite stigande konjunkturoptimism, även om det inte är så stark rörelse. Sen kan vi titta på oljan. Och där hade vi en väldigt stark uppgång när kriget bröt ut här. Och sen har det dock blivit så att vi haft en nedåtgående trend med sjunkande toppar, sjunkande bottnar. Och tvåvarskurvan här har ju börjat fläcka neråt här. Det där är nog lite överraskande om man tittar på vad man trodde här för drygt ett år sedan när kriget bröt ut. Men det där vittnar ju om att dels det här är ju väldigt politiskt styrt. Sen har man ju bojkott mot rysk olja och man vill att ryska ska sälja sina olja väldigt billigt, så pressar väl också ner oljepriset. Men det vittnar ju också om en konjunkturpessimism. Och sen kanske en optimism över att man ska elektrifiera samhället så att oljan missar sin ställning. Det där gör väl dock inte att jag springer benen av mig för att köpa oljeaktier. Skulle oljan bryta ut uppåt här också så får man väl då se en ökad risk för inflation. Men det här tycker jag väl ser väl ut som att kanske inflationsrisken inte är så jättestor. Tyvärr har jag inte elpriserna här, men det är väl kanske ännu tydligare nedtrend på elpriset, misstänker jag. Sen kan man titta på stora börserna. Vad zoomar här ihop då till? Är det pessimistiskt? Är det deppigt? Går det ner? Det är så mycket oro. Ja. Det gör det väl inte då. Här är amerikanska börsen, S&P 500, som toppade av här vid årsskiftet 21-22. Och så har vi kriget här som är stora svängningar upp och ner. Vi har ett tydligt tecken på nedträning med sjunkande toppar, sjunkande bottnar. Tvådagarskurvan pekar neråt här. Och så händer någonting här vid årsskiftet ungefär strax efter det. Att det dels parkeras över den här tvådagarskurvan. Dels så har vi fått den att svänga om. Och sen har vi då ganska tydligt ett över den. Så att det här
Vi har fått ett antal köpsignaler här på diagrammen. Och jag har väl varit lite optimistisk över ekonomin. Tyckt att vi har ju en väldig digitalisering av vår ekonomi. Jag har sagt det tidigare att vi har ju folk som jag känner som inte har Facebook ens. Som numera är en hejare på att använda Teams. Och digitala möten. Så att produktiviteten i samhället har ju ökat jättemycket. Så att vi tår nog lite inflationsimpulser. Vi jobbar desto så effektivare numera. Och digitaliseringen slår igenom med alla möjliga industrier och samhällsfunktioner. Och dessutom har inflationen börjat komma ner. Folk har ju jobb. Vi har ju inte några stora köer i kinesiska hamnar längre och tala om. Så att när transporterna går mycket, mycket bättre numera. Så att det är mycket positivt som har hänt. Men läser man tidningen så är det väldigt många som oroar sig. Och är pessimistiska. Och lite färre nu kanske än det varit tidigare. Men det har varit väldigt pessimistiskt. Och då har jag haft hjälp att titta på de här kurvorna. Och se att nej, men det ser faktiskt ut som att vi håller på att vända uppåt här och fått bekräftelse på det hela tiden. Och det är väldigt intressant om folk är pessimistiska i media men börskurserna går upp. För det innebär att då finns det väldigt många som står vid sidan om som är potentiella köpare. Det är värre om alla är optimistiska och sen det som här utvecklingen att det går ner. För då finns det väldigt mycket potentiella säljare i marknaden. Kortsiktigt har vi dock skenat iväg lite grann. Så att kortsiktigt, de som är väldigt aktiva, de ligger nog för uppgång. Så att man kan ju tänka sig att man får vinstemtagningar. Framförallt nu i juni brukar det vara en besvärlig period, kortsiktig period från början, mitten på juni, kanske till midsommar, början på juli. Sen kommer rapporterna igång. Så att det kan komma någon sån här lite mindre rörelse. Men på det stora hela så ser det här ju väldigt bra ut i USA. Och USA står ju för, det är för 2/3 av världsindex. Så att vad som händer där är ju väldigt viktigt. Den här uppgången är ju dock väldigt mycket ett fåtal bolag som jag säkert läst. Mycket av de här stora techbolagen och Nvidia och Microsoft och så vidare. Får se om den här kan sprida sig. Och det som leder utvecklingen nu, det är ju Nasdaq. Som tidigast fick fina köpsignaler här och fått den starkaste utveckling. Så att den där börsen följer ju lite extra noga. Att så länge den där ser bra ut så är jag grundoptimistisk på börserna, på börsklimatet. Börjar Nasdaq dock se dåligt ut, då tycker jag att då är det ökad risk för att hela sentimentet håller på att svänga om. Däremot kortsiktigt kan man ju tänka sig att man få lite återslag här. Vi har till exempel toppen vi hade förra sommaren på 13 181, ungefär 13 1300. Man kan ju tänka sig en kortsiktig nedgång kommer hit ner eller hit ner, men den långa trenden håller i alla fall trots det. Så att det där tycker jag ser väldigt bra ut. Jag har varit ganska optimistisk här sen förra hösten här, för att massa styrktecken här på olika indexer september och oktober här, så tyckte jag såg jättebra ut. Där kunde man då, om man gick in och köpte det här aggressivt, så kunde man haft en stop loss, ångra sig om det går under den där potten där. Och det är väl likadant nu, att man kan ju varje nedgång här kan man ju vara köpare på. Så kan man ha en stopploss kanske om den här uppgående trenden bryts. Så jag tycker det här passar väldigt bra in i mina makro- och fundamentala scenarios som jag haft sista halvåret. Men skulle det här börja se dåligt ut, då får jag börja ändra mig och tänka att okej, nu måste jag dra ner risken. Tittar vi på andra internationella börser som Tyskland till exempel. Så likadant är att vi har haft en nedgång här under 2022 som började vända uppåt faktiskt redan i höstas även där. Och vi har skapat en rörelse med stigande bottnar, stigande toppar. Så det där ser också väldigt bra ut och 2-dagarskurvan pekar uppåt här.
Så att sammantaget på det stora hela så tycker väl jag att det ser bra ut här. Så att jag köper gärna aktier på nedgång, på nedställd. Och sen så om det kortsiktigt skenar iväg lite för mycket, kanske man vill sälja av lite 10-20-30% bara för att ha pengar att köpa för på nedställd om man är aktiv i marknaden. I långsiktiga portföljer så ligger de bara liksom fullinvesterad och gör ingenting. Och som aktiesparare så givetvis är ni ju fullinvesterad alltid. Eller, det är bästa strategin att alltid vara fullinvesterad. Bara, men det kan vara jobbigt de här halvåren där börserna går ner. För så en bästa långsiktiga strategin jag vet är ju att månadsspara i investmentbolag eller breda aktiefonder. För då kommer även så här jobbiga perioder så här komma in på väldigt bra kurser och förr och senare så vänder det uppåt. Men det är bara det att det är ju jättejobbigt om man har liksom varit med från toppen här på januari 2022 så tappar då kanske 50% av portföljens värde. Det är ju jättejobbigt. Så då måste man verkligen stålsätta sig. Jag är långsiktig. Vad bra att det går ner. Ja, för då kan jag mitt månadsspar, jag kan köpa mera. Eller utdelningspengar, jag kan köpa billigare, köpa massa aktier billigare och så vidare. Va? Det är ju, mentalt måste man vara förberedd på det. Jag gör ju så att jag har ju långsiktiga och kortsiktiga portföljer. Så att vissa, de kortsiktiga portföljerna kanske jag ligger för helt utanför eller nedgång i sådana här rörelser här. Men de långsiktiga kanske ligger med 50-80% i aktier trots att trenderna ser klart neråt. Sen kan vi titta på Stockholmsbörsen. Vi kan börja med det breda Stockholms GI, den stora marknaden. Och då hade vi även här då en nedåtgående rörelse med sjunkande toppar, sjunkande bottnar. Och i höstas så fick vi gick under den botten där, fick nya säljsignaler. Men sen så började det slå fram och tillbaka, så bröt det uppåt här. Och var då som jag tyckte att vad är det här? Det ska ju gå ner. Så går det upp istället. Så att då fick jag då en, ni som har gått mina kurser vet att jag brukar tjata om att en falsk säljsignal är en extra stark köpsignal. Vi får ett signal på svaghet, det borde gå ner, så gör det inte det. Och då kan man använda det som en trampolin för uppgång istället. Och då fick vi tydliga så här trampolinsignaler här. Då kunde man agera för uppgång. Här var ju folk jättepessimistiska. Och ändå gick börskursen upp. Det var ju jätteintressant tyckte jag. Då kunde jag ju köpa här och sen så ångra mig om det gick under här. Men sån här kraftig nedgång, när den väl bottnar ur så kan det gå upp väldigt mycket. Så jag tyckte det var värt att köpa massa aktier här. Och den där stopplossen här nere var ganska billig jämfört med uppgångspotentialen. Och sen har jag fortsatt här med då stigande bottnar, stigande toppar. Dock väldigt slagigt. Men vi har ju faktiskt fått ordning på den här 200-dagarskurvan att den har börjat vända uppåt här. Och här var vi nere och testade den och så gick vi inte igen utan fortsatte uppåt här. Nu blir det väldigt spännande att se om det breda indexet kan orka gå över de här topparna vi hade i början på året. Vilket jag tror att vi har väldigt goda chanser att göra. Därför att Nasdaq S&P 500 har gjort det. Tyskland har gjort det. Och den här rackaren har gjort det också. OMX. Det är de 30 största aktierna. Det är utan utdelning också. Men den har ju då gått över tidigare toppar här. Och här vi också fick den här väldigt tydliga säljsignalen i höstas. Som inte gav fortsatt nedgång utan vi bröt uppåt. Så då fick vi istället en massa styrketecken här och vi gick över MA200 här och bildat en trend uppåt. Och sen kan man in i det här kortsiktiga här, brukar jag hålla på att rita och laborera massa kortsiktiga signaler. Men de kan ju ändra sig, det kan se bra ut ena veckan så är det dåligt nästa vecka. Då måste ni ringa mig varje dag för att få det här, de signalerna. Men på det stora hela så ser det här, tycker jag, ser väldigt bra ut. Vi har den här toppen här vi hade här på OMX 2295. Ja, det är väldigt nära 2300.
Det är med jämna hundratalen i välbevakade index och välbevakade aktier är psykologiskt väldigt viktiga. Och nu har vi attackerat de nivåerna här men inte orkat dem. Men då har vi gjort det. Vi har gått över dem och använder dem lite grann som golv istället. Så att det ser ju väldigt bra ut där tycker jag. Och jag skulle bli förvånad om vi inte förr eller senare går upp mot den gamla toppen här vid 2466 någonstans, 2470. Det skulle förvåna mig om vi inte går hit upp. Men ibland blir jag förvånad. Men vad jag gör då är att jag lägger in såna här kurvor, trendlinjer. Och så att okej, om den här håller sig, då kan jag agera som att vi ska ha goda chanser att gå hit upp. Då kan jag säga att då är det risk on. Om vi bryter under här och framförallt om vi går ner med stor volym, stor handelsaktivitet, då får jag fundera på, har jag fel? Här är då handelsvolymen. Och här är en indikator som jag brukar använda. Ska jag se här då, hitta den någonstans här. Den här volymindikatorn, den där ska jag gärna börja dra uppåt här. Den ser bättre ut i den här, gör det faktiskt inte. Men där ska jag gärna vända uppåt med lite kraft här nu. Så att generellt sett så ser det väl bra ut. Jag köper på nedgångar. Och kortsiktiga portföljer, om det rusar på lite för mycket kanske jag säljer av 10-20% bara för att ta pengar och köpa för. Sen finns det olika branscher. Dels kan vi ta olika storlekar. Vi kan ta large cap här. Den ser ju så ut sådär. Ser lite bättre ut än kanske mid cap. Och framförallt ser den bättre ut än small cap. Så då ser vi det här att man gillar inte småbolag. Småbolagen ofta har ju då framtiden framför sig. Det kanske inte går så bra nu. Vi kanske måste göra lite nyemissioner. Men om 3 år, då minsann kommer gå jättebra. Och 5 år, fantastiskt bra. Den staden gillar man inte nu. Nu vill man ha faktor på bordet, pengar på bordet, kassaflöden. I ett annat marknadsklimat, då kommer man ju älska de här förhoppningsbolagen. Det kan vara då när den här 10-åriga räntan börjar dra neråt. Då kan vi få ett helt annat risksentiment. Då lönar det sig att prata nyemissioner om de här förhoppningsbolagen, för man får man lätt in pengar. Men just nu är det helt hopplöst. Och ska se om vi har First North här, det är också så här. Det här ser inte ut som S&P 500 precis. Det här är ju riktigt, riktigt jobbigt. Den här 200-dagarskurvan här kom ju här, va. Vi testade den exakt där, så orkar vi inte ens varit i närheten av det här. Just nu håller vi på att testa. Får se om vi kan bottna ur det, kanske få någon sån här uppgång här, va. Men skulle långräntorna gå ner, då blir det nog den här mycket roligare. Så att det, för mig, jag kommer hålla koll på långa räntorna och så vidare. Tittar vi nu på var indexet är, det är på 137 ungefär. Här var det uppe på 280. Så att det, menar, det är många, om ni skulle få fart på det här, det är många procent. Men det kanske man trodde här bort också. Så bara drag ner. Så man, jag vill gärna se tydliga tecken på vändning här för att man ska våga sig in på det här. Sen kan man kolla på olika, det här var i storleksordning. Man kan kolla på olika branscher. Här var fastighetsbranschen. Real estate. Det ser ju inte heller riktigt ut som S&P 500 och Nasdaq precis. Det är ju riktigt, det vore ett försök här vid efter årsskiftet där, men så har det kommit ner här. Och sen har vi ju haft den här chocken med SBB. Med stigande utdelningar i 100 år. Och nu har vi sålt massa fastigheter så vår skuldsättning går ner. Oj då, det gjorde visst inte det. Och vi har inga problem med att hålla som våra betyg på våra obligationer. Men oj då, gick inte så bra heller. Där, va? Så att, här är ju med förtroendekris. Den här sån här, det är en förtroendekris. Får vi se sen om vi kan. Kan vi gå över den toppen där? Det tycker jag blir ganska intressant.
För att där någonstans var det ju när vi hade lite förtroende i alla fall för fastighetsbolagens prognoser. Så där då. Kan vi gå över den, då tycker jag då får vi en ganska fin köpsignal. Dessutom är vi över MA200 där, men som det ser ut just nu så ser det ju väldigt riskabelt ut på fastighetsbolagen. Och det är så svårt att veta också det här. Man har ingen insyn i finansiering av obligationer, och de kan ju se bra ut, så helt plötsligt kommer en nedgradering av någon anledning som man inte själv har möjlighet att förstå utifrån. Så att det känns lite grann som minfält, fastighetsbranschen. Men vi vet ju det att det är många, många miljardärer som har skapats från fastighetsbranschen. Så att förr eller senare vänder det där också. Men just nu så ser det lite farligt ut. Det som ser bättre ut är ju industriföretagen. De har ju generellt sett gått jättebra, framförallt de större. Det här är industrials då. Det här liknar ju mer då Nasdaq och S&P 500. Det är nästan så att det här går före Nasdaq och S&P 500 nästan ser ut som. Så att det här är ju en väldigt tydlig trend med stigande bottnar, stigande toppar. MA200 bröt vi över här i november förra året, och sen har vi ju inte ens varit i närheten av den. Och även där då så kan man, om jag har massa sånt, så får jag varningssignaler om den här uppgående trendlinjen bryts. Och vi kanske tar dem bort. Det finns massa olika sätt att få varningssignaler. Okej, nu kanske det inte är läge att vara fullinvesterad här, utan ta lite försiktigt. Men som det ser ut just nu så ser det ju väldigt starkt ut. Så att det är mer då att kortsiktiga portföljer, rusa på, sälj lite grann, ha pengar över om man får lite nedställ inom den här trenden. Och om man långsiktiga portföljer så kanske man ska ha lite extra verkstad och industribolag. Sen har vi healthcare, ser också bra ut. Det är väl mycket Astra såklart i det här indexet. Också stigande och bottar, stigande toppar över MA200. Vi har teknologi. Påminner givetvis väldigt mycket om S&P 500 och kanske framförallt Nasdaq. Stigande bottnar, stigande toppar. Även om inte vi har AI-företag så har vi företag som associeras med det som anknyts. Så att det är lite en sån här buzzword nu, AI. Så ett bolag som gynnas AI enligt media får lite extra uppmärksamhet. Då har vi Hexagon till exempel, är ett sånt företag. Och följer ofta utveckling på Nasdaq också. Sen som Sinch var ju omtalat här som att de gynnas av AI-trenden och lite allt möjligt. Atlas Copco också fick man till att det var gynnas av AI. ABB nu senast gynnas av AI. Så att det, rätt eller fel, det är bra för aktiekurserna om ett bolag associeras med AI just nu. Jag kan tänka mig att folk sitter och liksom, oj, AI, vad är det för någonting? Chattrobotar, ge mig en lista på 30 bolag som gynnas av det. Och sen så får man en lista på 30 bolag, så köper man lite grann av alla där. Och då är det bra att vara med på den här listan med 30 bolag. Och sen visar sig om något år eller två om hur bra det var. Det kanske har varit jättebra, men det är ibland sådana här modenycker håller ju inte. Men förhoppningsvis så håller den. Framförallt om man är aktieägare här, så tycker man det. Och sen då, om man ska in på enskilda bolag som ser bra ut, så kan ju börja på ABB. Den gillar jag fundamentalt sett, för de har gjort om bolaget så att man har decentraliserat, styckat upp och sålt av och delegerat ansvar så långt ner som möjligt. Det är en lång process, ett stort bolag, men har ju kommit ganska långt med det, verkar som. Sen gynnas ju de här av att man ska elektrifiera samhället och robotisera samhället. Så det är många trender som den hakar på. Och i diagrammen så har det sett jättebra ut redan här då i höstas, så började det se bra ut att vi gått över toppen där. Och gick upp till den gamla toppen där, så var ju ganska nöjd med att det gick dit upp, och så gick det ner och så bröt det över den toppen där och gick upp. Och sen gick som då som OMX nu ungefär, att man använde gamla toppar som golv. Och här var det väldigt tydligt golv, så drog det på. Den här utvecklingen
hade väl jag inte fantasi nog att föreställa mig att det kunde bli så här i ett stort, stort bolag. Men som tur var hade jag ju då diagrammer, jag hade ju köpsignaler så att jag har inte haft någon anledning att sälja aktier här. Det är bara glida med. Men det är svårt att förstå, tycker jag, att aktier, så här stort bolag kan gå upp från 320 kanske 330 till nästan 420, 430. Men då måste ju ha varit en enorm dumhet att sälja ut kraftöverföringen som man gjorde för ett par år sedan. Ja, det är möjligt. Jag var ganska glad när de gjorde det, för att den delen verkade så misskött och det var personalen där verkade inte riktigt vara så affärsmässiga, men det var säkert dumt. Grattis till Hitachi då. Men det har gått ganska bra för AB i alla fall. De fick ju en order på 140 miljarder. Ja. Visserligen över några år. Ja, det är bra. Det är kul. Men AB har gjort andra dumma saker genom årtiondena. Så att man sålde ju kraftbolagen. Man hade en massa kraftbolag som man sålde för 20 år sedan. Som några år senare sen hade varit väldigt bra att ha. Så att, men visst, det kanske var bättre att ha. Men det som aktieägare så är jag ganska nöjd med utvecklingen i alla fall. Och här är en väldigt stark uppåtgående trend. Och det är väldigt små rörelser här. Det är väldigt, inte så volatilt här. Så det har gått upp kraftigt och vinstintagningarna gör att det bara kommer små duttar ner. Det verkar som att det finns väldigt stora köpare som köper här. Som plockar på sig aktier så fort som det går ner lite grann. Och som gärna vill ha mer. Sen får man vara lite uppmärksam på när sådana här aktier då blir väldigt dyr. Kanske redan är väldigt dyr. Kanske ligger väldigt höga förväntningar. Men så länge som det går upp så hänger folk på. Men om en sån här aktie blir väldigt dyr och sen någon helt plötsligt pekar på att amen, kejsaren är ju naken, va? Då kan det gå ganska snabbt ner. Den här kan ju mycket väl, om det bryter den här uppåtrenden, kan ju komma ner utan vidare hit ner. Ja, 200%. Ja, den, vad kan det ha varit? Kan det vara så mycket? Fantastiskt. Började året kring 316. Så 100 kronor, det är kanske 30% i alla fall, va? Men i alla fall väldigt mycket. Det här årsskiftet där. Från där. Ja, det är fantastiskt. Så att jag är inte... Det här hade jag inte kunnat föreställa mig. Men jag är glad att det händer. Sen så då... Om det bryter upp och går en trend, då kommer jag kanske i kortsiktiga portfölj försöka sälja 30-40% ganska snabbt. Bara för att vara försiktig. Och sen så kanske då, om det bekräftas, kanske jag försöker sälja det mesta. Och sen se om man kan komma in här istället. Men så länge så det ut så här, då försöker jag rida med. Skulle börsen få säljsignaler och så vidare, eller Nasdaq få säljsignaler, då kanske jag säljer kanske 30% av en sån här position i en kortsiktig portfölj ganska med en gång. För att då är det bara tidsfråga innan folk börjar vilja ta hem sina vinster. Men så här är helt fantastiskt. Det är sånt här som man nästan drömmer om. En annan aktie som ju har varit lite tråkig är Atlas Copco. Det är båda två är ju kvalitetsbolag från i Wallenbergsfären. ABB har ju blivit mer kvalitet här. Atlas Copco är ett klassiskt kvalitetsbolag med väldigt bra ledning. Och har ju försett Svenskt Näringsliv med chefer de sista 20 åren. De och Epiroc. Såg lite tråkigt ut här, men fick en väldigt bra rapport som har dragit på kraftigt. Gått över tidiga toppen här vid 134. Och sen har ju de fått den här AI-smittan också, att det gynnas av AI. Så att då kommer inköpare. Nu idag, sista dagarna har fått en vinstintagning här, men det våldförs inte på den uppåtgående trenden i någon större utsträckning. Är man riktigt kortsiktig så finns det alla möjliga
nivåer här. Man kan hoppa hit fram och köpa och sälja sidor. Men på det stora hela så ser det här ganska än så länge lugnt ut, tycker jag. Ska se, jag kan ta en volymindikator här. Ja, säg inte speciellt mycket. Men här, om man går in i detalj då, så kanske man, om man håller på med diagram, så kanske man drar något sånt här. Så där, tycker att ja, nu håller på att slå fram och baka här. Topparna är på den linjen, då kan man sammanbinda topparna, bottnarna med samma lutning där. Så får vi en stödnivå där som sammanfaller med den där stödnivån. Så kan man tycka att ja, hit ner var okej, men inte så mycket längre. Går under dagens lägsta som var 134,10, då kanske man, om man är kortsiktig, kanske man tycker att nu vill jag nog vara lite försiktig. Samtidigt så kanske man då, när jag gått ner till så här stödområdet, kanske man tycker att ja, nu köper jag den. Aktien är en stark trend, jag köper. Men om man ska hålla på så här, då är det bra om man gått min kurs. Men den kostar ju bara 1350 kronor till sista juni, så det är bara att passa på. Nej, men då är det bra också att man övar lite grann på det här, så man kommer in i det hela. Men om man inte är så välövad på det här, då kan det vara bra att kanske titta lite grann på så här 200-dagarskurvor i alla fall, för att förstå lite grann åt vad trenden är. Den här är ju väldigt starkt uppåt här, va? Och om man tar, ska se här då, vi kan ta Balder till exempel här, va? Då ser man att den är ju 200-dagarskurvor neråt här. Då kan man tycka att ja, det här är ju högrisk aktie. Trenden verkar vara neråt. Sen kanske man på goda grunder vill köpa aktier i alla fall. Man kan vara medveten om att det här är hög risk det här, eller hög risk i alla fall. Om man låter bli aktier som under 200-dagarskurvan, så lever man antagligen 2,5 år längre. Man slipper oroa sig. Det är väldigt jobbigt. En del av de riktigt stora minerna är ens favoritaktier som går under 200-dagarskurvor, som bara fortsätter ner, för de vill man inte sälja, de vill man kanske köpa mer av. Så bara fortsätter ner så här. Så att det där ser ju rätt så eländigt ut. Nu har ju just Balder kommit ner till bottnar som har varit ner på tidigare här, så att det kanske är köpnivå här kring 36-37 kronor. Och jag har också haft en psykologisk chock här med SBB som fallerade, får man väl säga, va? Så att om långräntan nu börjar gå ner, så kanske det är ett eminent köpläge på fastighetsaktier. Och då kanske man, om man tycker det och tycker Balder är jättebra, då kanske man vill i alla fall vara observant på de bottennivåer som var här i slutet på maj, början på juni, som var kring 36 kronor någonstans. Så att man kanske, om man tycker att det är jättebra passa på läge att köpa fastighetsaktier, att man kanske var medveten om att går det under 36 kronor, så finns det ju risk att det är ett tecken på att någonting har hänt, alltså ett förtroende är ännu värre, ännu mer kris i fastighetsbranschen, så kanske man vill vara lite försiktig. Och sen då, om jag ändå inne på detta kapitel, så kan jag gissa att ni vill att jag ska kolla på den där SBB, som ju har fått säljsignal efter säljsignal den här resan här. Sen så gick det upp här, luras lite grann med vissa styrka, men det faller ju igenom här. Om man använder då sådana varningslinjer här, den där till exempel, så fick man hintar, ledtrådar om att nu kanske det är någonting som inte stämmer här, va? Och sen också gick under MA200-kurvan, så man frågade, vänta nu, vad är det här för någonting? Det var inte meningen, det är hög risk här, va? Och då kanske man också observerar just den här 200-kurvan har ju aldrig vänt uppåt. Den har ju varit nedåtriktad hela tiden. Men vad är det här för någonting? Så att det fanns ju massa indikationer på att det är hög risk. Och sen hade vi en botten här kring 10 kronor som vi dampade under också. Så att det är ju svaghetssignal efter svaghetssignal. Och har man chansat att köpa det någonstans, så har man i alla fall fått massa varningssignaler, stopplossnivåer som kanske sagt till den att halvera i alla fall, var inte med på det här. Och nu SBB är ju, tittar jag diagrammen då, så
Så det är ju tydlig nedåttrend här. Det ser ju väldigt farligt ut. Tjena. Mycket blankare, precis. Och det är lite, det har varit mycket blankare sen här. Det är jätteirriterande att de har fått så rätt. Jag blir jättestörd av sånt. Att liksom, de dumningarna som får rätt att tjäna pengar. Men de gör ju, det är som AZ, de gör ju nytta i finansvärlden att de har en åsikt att någonting är övervärderat. Och så kan de agera och påverka priset med sin åsikt. Det är väldigt bra. Alla som, inte bara de som är optimistiska kan påverka priset, utan även de som är negativa eller neutrala. Det brukar minska svängningarna. Sen om man kör attacker, att man dumpar aktier och pressar ner kursen och man ger ut rapporter som överdriver saker och ting, det är ett elände. Det kan ju också vara likadant att man håsar en aktie, ger upp massa håsanalyser och åt andra hållet, men då brukar det inte kritisera så mycket. Men tyvärr har de fått rätt, de rackarna. Om jag skulle titta på aktien nu och försöka vara lite optimistisk, så är det så att vi faktiskt fått uppgångar här med stor volym. Och den där botten skulle man kunna jobba på 3,44 som en stopplossnivå. Och jag håller lite utkik på den här aktien, för att om det skulle få stark nog att gå över den där nivån där kring 6,65 ungefär, och så bryter den nedgående trenden och kanske går över topparna där på 7,30 och sånt där, så då finns det styrka i aktien som indikerar att det är starkt köpintresse. Då kan ju det där gå upp, kanske hit upp, det är många procent. Och om då får vi köpsignaler här, så är det inte köpsignaler som driver upp kursen, utan köpsignaler kommer ju som effekt av att andra köper aktien. Så att då har det ju hänt någonting, kanske ränteläget gått ner eller man lyckas sälja fastigheter och sånt där. Och så vidare. Så att, och chansen man köper här, så skulle jag inte vilja, skulle jag vara stopploss om det går under 3,44 här. Men varför hålla på med det där? Det finns så mycket annat. Det här är hög risk. Det är så lätt att man blir lurad. Man har det här som sin favoritaktie och sen så lurar man sig själv. Det finns ju ABB och Atlas Copco och Investor. Tänk vad det är. Investor tror jag långsiktigt har slagit Warren Buffetts Berkshire Hathaway. I alla fall samma dignitet i uppgångar. Det är ju fantastiskt. Väldigt massa välskötta bolag. Diagrammen där fick vi köpsignal i höstas. Gått över MA200. Studsat fram och tillbaka. Har inte gått under MA200 utan fortsatt uppåt. Vi har gått alldeles toppar där kring 210-212 som vi nu är över. Vi använder de här gamla topparna här kring 210-212 som golv. Och jag tycker väl att om vi kan hålla den här nivån här, de här, säg att det är 208 till 213, jag tycker det är lite grann som ett stödområde, köpzon. Givet att börserna generellt sett ser ut att trenda uppåt och Nasdaq ser uppåt, och så tycker jag att det är ett väldigt intressant köpläge här. Så om man får med varningssignal och går under de här bottnarna där, kan rita ut dem. Eller om det är VO-fasen skulle uppgå under trenden där eller om MA200 där. Men i en långsiktig portfölj så håller man med det standardrådet att man gärna börjar med investmentbolag och gärna då Investor. Det långsiktigt så brukar det vara väldigt bra för. Kortsiktigt så när det ser ut så här så brukar det också löna sig. Däremot om börsen går ner så här, det är klart att då kanske man inte vill ha Investor i kortsiktiga portföljer. I långsiktiga portföljer har man ju alltid Investor, oavsett hur börsen ser ut. Men kanske inte så mycket. Men det där ser rätt bra ut. Sen har vi andra aktier som ser väldigt bra ut. Som Indutrade tycker jag ser väldigt bra ut.
det är Lundbergsfärens bolag, det är Lundbergsfärens Latour. Eller, och jag har hört att Fredrik Lundberg har tyckt så här, Warren Buffett, kan han, kan väl jag. Hur svårt kan det vara? Så att Indutrade kör ju samma stil som Berkshire Hathaway, att de har jättemånga bolag, så låter man de här bolagen sköta sig själva, kör ner ansvaret långt ner. Och av och till så är det lite för dyrt tycker folk, så står och stampar, men över tid så brukar det där konceptet hålla och brukar gå jättebra. Så den där är väl också en sån där aktie som jag tittar på reflexmässigt, och ibland så kanske jag tar så mycket, men i långsiktiga på Wulf försöker jag alltid ha den. Men här då i höstas så gick vi under bottarna där, och likadant som index här så gick vi över igen. Så här fick vi massa styrketecken. Så har vi bildat någonting som man kan se som bottenformation här. En triangel eller upp och ner nu skulderformation. Ni som håller på med textanalys känner igen begreppen där. Och ungefär så man får en utbrott från en formation, så ungefär så prispotentialen är grovt lika stor som formationen är djup. I det här fallet så är formationen ungefär 80 kronor djup. Då la jag 80 kronor på 240 och får upp det till 320. Då tyckte jag att då är det värt att köpa här. För uppsidan kanske inte bara är till 280 som en topp där, eller kring 290 som är, det kan ju faktiskt gå upp till 320. Och det är ett sätt att gardera risk. Det är inte säkert att den går till 320, men i alla fall det indikerar ju det. Det indikerar inte bara från här 240, indikerar inte bara en uppgång på 10-20 kronor på sikt, utan det kan faktiskt gå upp ganska många procent. Och sen gillar jag aktien fundamentalt. Gillar hur det sköts och jag vet att man fastnar på den där, så det bara låter tiden gå, så blir det oftast en bra placering. Det är jobbigt att sitta i ett, två år och inte någonting händer såklart. Men den där brukar alltid komma igen. Så den där tycker jag ser väldigt bra ut, och gärna köpa på nedställ. Jag blir orolig först om det går under 240. Då blir jag lite osäker på har jag verkligen rätt i det här. Men egentligen så är det kanske den här MA200 som får, och den här trendlinjen här som egentligen hintar om, ska jag se om jag kan få upp den här. Den där ska jag gärna hålla, för att det långsiktigt ska se sig bra ut. Men jag blir nervös redan om vi går under här. Men och sen så kommer väl jag då, om det går upp till 280 kanske jag säljer 10%, och går upp till 290 kanske jag säljer ytterligare 10-20%. Bara därför att det är lite vinst. Och kan jag köpa om det går ner. Men det där tycker jag ser väldigt bra ut. Och det stämmer också bra överens med långsiktiga bilden. Fundamentalt. Och systerbolag är ju Lifco. Eller tvilling. Tvillingsjäl. Det är ju då Bennets motsvarande bolag. Massa olika bolag. Och delegerat ansvar. Och tryckt ner ansvaret så långt ner det går. Och väldigt välskötta bolag. De fick en köpsignal där som pekade upp mot 55 kronor, och det var hit upp, och det har vi nästan varit. Så att den här diagrammen så indikerar den en mindre uppgång än Indutrade, så då har jag premierat Indutrade. Men nu ska jag göra något lite roligt här, att vi tar, och det här är då Lifco, så jämför med utvecklingen i Indutrade. Och det är två olika ägare. Det är, Lifco kommer från dentalvärlden och Indutrade är mer i verkstad och teknik. Men det lustiga är att de där fullskuggas ju åt värderingsmässigt. Det är för sig förvärvsbolag, men det är ju lite lustigt det här. Man kan dra ut det här, det är ju jättefästligt. Det är två olika bolag, två olika ägare. Men det hoppar upp och ner med varandra. Så att får jag köpsignal i ena bolaget och det andra inte riktigt svarat än, då kan jag tänka mig att det kommer ju i nästa bolag också. Så de där är jättefästliga att de rör sig så hand i hand.
Och ska se om vi hittar något annat. Jag kan ta Hexagon pratar vi om här. När Nasdaq börjar se bra ut så då börjar jag titta lite extra mycket på Hexagon. För jag vet att Hexagon rör sig rätt mycket som Nasdaq-börsen. Och även där då så fick vi styrketecken i höstas här. Att det inte fortsätter längre utan fortsätter uppåt. Sen har det varit lite sekt men det har gått över de toppar som var här i februari och i november. Så att bryter upp här och det har ju då givetvis hjälp av att det kopplas ihop med AI där. Rätt eller fel? Och även där kan jag dra en uppåtgående trend så här så att jag tycker att om den där håller sig så är jag med. Bryts den där så blir lite osäker och går vi under de här nivåerna som varit kring 125-127 här, då blir jag väldigt osäker. Men så länge det ser ut så där så ser det väldigt bra ut tycker jag. Så att, ja.